Här är posten. Tack. Vill du ha te, kaffe eller... Ja, prosecco också om du då. Ah, nej. Te blir super. Tack. Ah, jag har börjat käka antidepp. Så jag tar det lite lugnt nu. Det gör mig glad. Du blir glad med en nyttig loser som knaprar piller eller vadå? Men du verkar... Du verkar stabilare. Tack. Vad är det ikväll? Jag ska... bara hem till Sigge. Är han killen du träffar? Sigge är en katt. En katt? Mm. Nu vet att jag har hängt med någon förresten. Nej, men jag såg det på Insta. Alltså, du har stalkat mig lite där? Men du har inte hört av dig på så länge, så jag kollar lite. Aha, okej. Okay. Det jag skrev på... Jag fattar, det var midsommar, du var full. Alltså, jag menar det. Gör du? Okej. Jag har saknat dig. Du, kan vi inte försöka igen? Jo. Ja. Vad har du använt för skruvar? Det funkar inte. För det, jag hittar dem här. Vad håller du i handen? Nej, men det är den här, men de måste ha, det är något som saknas. De ja, men jag tror den där kan vara fel. Nej, de har inte packat ner allting. Nej, men det är klart de har. Nej. Så man måste ju titta så att det blir rätt från början. Speciellt grunden. Grunden är viktigast. Ja, säg hej till Sigge istället. Sigge! Hej! Det är min soulmate. Gullig. Titta vad fin han är. Varför stirrar han så där? För att han är lite blyg. Och sen så är han bulimiker och deprimerad. Vad snackar de? En katt kan inte vara ätstörd eller deppig heller. Jo. Okej, okay. Ifall den har det så varför har man en sån katt för då? Weird. Förr eller senare måste man inse det. Alla måste inse det. Det är bara vägen dit som är olika. Hur underbart den vore, hur enkelt den vore, kan man inte hitta sig själv i någon annan. Eller genom någon annan. Man kan inte vara någon annan. Eller som någon annan. Eller som någon annan vill att man ska vara. Och ju mer man springer bort från det som är jag, desto blekare blir kopian. Och tro mig, du vill inte vara någon kopia. Ska du inte komma och lägga dig? Jag sitter ensam. Är det något? Jag vet inte.
du inte kul ikväll? Jo, absolut. Vad är det då? Inget. Du behöver nog bara sova. Det är inte det. Ja, nej, jag behöver i alla fall sova. Jag tror att du mådde bra nu. Du fattar inte. Fattar inte vad? Om du inte pallar det här, så tror inte jag att det kommer funka. Gör du slut? Jag tror det. Sammans, Therese Lindgren här. Tack så mycket för att du har tittat på det här klippet. Om du vill se hela avsnittet så klickar du in här nere, för då kommer du till Discovery Plus. Vi ses där.